Det som det är absolut den största händelsen i natt här i Västsverige är ju såklart den här knivskärningen där en 18-årig man har blivit knivskuren i bålen i Vårgårda. Han hittades ganska nära en skola i Vårgårda på en parkering och det var enligt polisens presstalsman Stefan Gustafsson ett stort gäng av folk på platsen och de ska känna varandra, både offer och den nu misstänkte gärningsmannen som sen kunde gripas efter att man hade hållit vittnesförhör på platsen. På platsen gjorde man naturligtvis också en avspärrning för teknisk undersökning och där hittade polisen det som misstänks ha varit det vapen som använts vid den här knivskärningen. En kniv helt enkelt. Och det tycks inte ha gått så bra för den man som har blivit knivskuren. Ambulanshelikopter kallades till platsen, liksom vanlig ambulans. Men i och med att han fördes till Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg så får man väl förutsätta att han fick åka helikopter till sjukhus. Och läget var allvarligt när det här inträffade då när han väl kom till sjukhus. Och det här var ungefär vid 12:30 på natten till lördag då. Nu på morgonen har vi ännu inte fått något skadeläge. Polisen är inte uppdaterad om hur han mår. Men det som är säkert är att de har inte kunnat höra offret. Och därför är de fortfarande lite osäkra på vad det är som verkligen har hänt. Däremot har ju den misstänkte gärningsmannen både gripits och anhållits av åklagare under natten.